Hej, jag vill tipsa om den här boken. Den heter I Love You Victoria Andersson av Maja Jetschell. Och den handlar om 9-åriga Lynn, som är en helt vanlig tjej. Förutom att det har hänt rätt dåliga saker i Lynns liv det senaste. Hennes föräldrar är skilda och hon bor med sin mamma i ett nytt kvarter. Och pappan träffar hon nästan aldrig, för han har flyttat till Stockholm. Dessutom har Lynn inga kompisar. Och det är väl som det är, tycker Lynn. För hon har ingen lust att försöka vara med dem som inte vill vara med henne. Men hennes mamma har bestämt sig för att försöka hjälpa Lynn att skaffa kompisar. Och det är faktiskt rätt jobbigt. Men så en dag så rullar in en stor bokbuss på Lynns gård. Och då är det bibliotekarien Victoria Andersson som ska flytta in. Och nu möter Lynn en person som bemöter Lynn som någon som inte behöver ändras på, utan som är helt okej och bra, precis som hon är. Och nu börjar det hända bra saker i Lynns liv. Jag tycker ni ska läsa I Love You, Victoria Andersson.